Vi kan ju börja med Ronny, har du någon fråga online som du skulle kunna? Ja, det har trillat in en del frågor från cirka 180 deltagare har vi där ute som följer med. Vi ska se här, ta någon. Har PTS något samarbete med DIGG som generellt ser ut att vara mer fokuserade på tillgänglighet, alltså DIGG då? Hur kommer det samarbetet se ut? Går det att svara på sådär? Det kanske du kan svara på, Lisa. Ja, det är en bra fråga. DIGG har ju inte så mycket med med tillgänglighetsdirektivet och tillgänglighetslagen att göra. Tidigare var det på tapeten att de skulle ta fram föreskrifter faktiskt. Men det har de inte. Men vi har absolut ett samarbete. Och där vi pratar om hur de gör tillsyn och hur vi kan göra tillsyn och så. De var och besökte oss för någon månad sedan eller så och berättade om sitt arbete och som vi kan ta inspiration från och lära oss mycket av. Så i det avseendet, så har vi ett samarbete. Har du någon ytterligare fråga, Ronny? Då tar vi en mer fysisk, så att säga. Vad gäller för betalkortsterminaler som saknar fysiska knappar? De kan inte användas av den som är blind eller har en svår synnedsättning. Har vi någon som kan svara på den frågan? Jag tänker, Per, kan du svara på den frågan? Ja, jag tänkte just hibba. Eller vill ni? Ni vet de här när man trycker in sitt betalkort och så är det typ en glasskiva med touch-tangenter istället för fysiska knappar. Sådana typer av apparater, de är rätt svåra för den som inte ser då. För man kan inte känna var är femman och var är... Är det något ni vill ta upp? Ja, det enda jag tänker på är att de kan komma att träffas av marknadskontrollen och bestämmelsen om det, eventuellt. Där kan man se på vissa av de krav som finns om man tittar i avsnitt 1 i bilaga 1 till tillgänglighetsdirektivet till exempel, så ser man vissa exempel på krav på självbetalningsterminaler som ska till exempel ha text till talteknik, möjliggöra användning av personliga hörlurar med mera som underlättar för den som inte kan använda sig av knapparna. Vet inte om det svarar direkt på frågan, men jag tänker att vi kan återkomma med skriftliga svar på det som blir otydligt eller på de frågor som ställs så att vi återkopplar till deltagarna. Tack. Jag kanske kan lägga till att när vi har såna här små platta terminaler som är då svåra att se bara knapparna eller man kan inte känna det heller kanske. Då finns det en del konventioner ibland att man kan lägga mönster i kanterna och sådär. Det finns kanske ljudåterkoppling också var jag klickar och sånt. Så det finns tekniska lösningar. Men det gäller att skaffa dem också. Hade vi fler frågor från Ronny och nätpubliken? Ja, det var en specifik. Kan man få exempel på hur man hanterar ord som värdepapper, tjänstepension och bolåneränta på en B2-nivå? Har vi våra språkkonsult kvar här? Hon kanske gick. Hanna gick, va? Ja, han gick. Sen var det en kommentar. Statlig elägg är utrett under beredning men kommer kräva lagkrav på att banker kan godkänna den nya statliga lösningen i så fall. Det var väl en reflektion där utifrån. Jag tänkte det var en kommentar, inte en fråga kanske. Nej. Ja. Det är kanske någon som vill utveckla. Men det är ju så att det kan komma ett statligt initiativ ju. För de som inte har eller får ha bank-ID. För det är ett återkommande tema. Här. Har vi mikrofoner här? Ja, jag kan bre ut lite grann kring det. Att den nya statliga e-legitimationen kommer ju komma krav på att
till exempel banker då, ska kunna liksom acceptera den. Men den kommer inte heller göras tillgänglig för alla utan ytterligare anpassningar, har den utredningen sagt. Och det tar ju inte heller bort de tillgänglighetskrav som finns på alltså BankID eller övriga tjänster. Så man ska inte stirra sig blind på just den statliga legitimationen, att det kommer lösa allt. Det var ett bra medskick. Har vi någon fråga i publiken? Det finns en formulering som är oproportionerligt stor börda. Jag är mycket nyfiken på om ni kan utveckla lite hur man kommer fram till det eller belyser det eller bevisar det eller som bank. Har vi någon som kan svara? Har vi juristerna? Här igen skulle jag vilja allmänt hänvisa till direktivet. Det är precis sådana här krav som vi kommer att se över vilken form av vägledning vi behöver. Men där finns det en analys som beskrivs i en kostnadseffektiv analys där man avväger vad kostar det för produktionen och vad ger det för fördelar för de som behöver komma åt de här tjänsterna. Så titta gärna i direktivet och har du förtydligande frågor kring det så kan vi höras om det. Bra, tack. Vi hade någon fråga här också. Jo, jag hade en fråga till han från Post- och telestyrelsen som pratade om mjuka frågor förut. Som handlade om det här med sund konkurrens och att det kan finnas då svenska myndigheter som delar ut olika typer av straff till de aktörer som inte följer tillgänglighetsdirektiven. Och finns det då, har man tänkt på att hur ser det ut med risken att om en svensk aktör delar ut straff till svenska aktörer som kanske redan har bra tillgänglighet och samtidigt ska det vara en sund konkurrens och låt säga att det finns olika typer av konkurrenter och företag i andra EU-länder som kanske inte följer tillgänglighet lika bra eller det kan finnas möjligtvis konkurrenter utanför EU som har jättemycket sämre tillgänglighet. Blir det då snett fördelat då osund konkurrens att de bra företagen i Sverige får olika typer av straff medan de andra kommer undan? Kan du svara på det, Marcus? Ja, jag kan göra ett försök i alla fall. Vi på PTS har ju bara ansvar för de aktörerna som befinner sig i Sverige. Däremot så finns det ju ett samarbete på EU-nivå också där vi kan anmäla de problemen som vi ser på EU-nivå. Samma sak andra EU-länder kan anmäla till oss så att vi får del av det också. Vad som gäller för aktörer utanför EU, det träffas ju inte riktigt av det här direktivet så det blir inte tillämpbart här. Men hela syftet med den här konkurrensen är att säkerställa att det är samma krav och samma regler som gäller inom hela unionsområdet. Kan man väl lägga till något? Jag tänker på att även vi är reglerade vad gäller vad vi gör och hur vi gör marknadskontroll. Och det är samma reglering som gäller för varenda marknadskontrollmyndighet inom EU. Samtidigt så ska vi harmonisera vår tillämpning genom samarbete på EU-nivå. Vad gäller produkter som tillverkas utanför EU och som importeras till EU och tillhandahållas här så kommer reglerna att gälla. Och så en kontroll görs vid det tillhandahållandet. Så är det vid import, då är det tullen och PTS. Är det tillverkas produkten och säljs den här inom EU, då gäller det vid den punkt där det tillverkas eller tillhandahållas ute på marknaden. Så. Tack. Vi hinner med en fråga till innan vi ska ha en kort paus. Det var här. Jag har en fråga till bankerna, Swedbank och LF. Swedbank, det lät som att ni jobbade mer centralt med det här. Hur gör ni det och hur ser ni till att alla team, produktteam, utvecklingsteam implementerar så som ni vill ha det? Och sen LF, lite mer från Santino, hur du jobbar med de olika produktteamen för att säkerställa att produkterna följer de kraven som finns. Ska vi ta Swedbank först?
Ja, Emelie från Swedbank. Vi jobbar som ett centralt tillgänglighetsteam. Vi är kanske 5 stycken, alla jobbar inte heltid idag. Men vi har liksom en central supporterande roll kan man säga, att driva framfart i frågan. Men sen så, liksom, banken har ju en governance-struktur, vem ansvarar för vad. Så att alla affärsområden, produktområden eller gruppfunktioner, de ansvarar ju för det de skapar, det de tar ut på marknaden. Och det kommer ju fortfarande vara så. Men vi behöver ju pusha på att man förstår att man har det ansvaret och att vi följer upp och ser att de faktiskt också tar det ansvaret i slutändan. Och jag och Niklas, vi försökte ju skapa då allt det här supporterande materialet som de behöver för att lyckas i sitt arbete. Men också att vi jobbar enligt SAFE, vi har en portföljstyrning, vi har fått in liksom tillgänglighet i den portföljstyrningen så att alla portföljer som berörs när man jobbar med sin IT-planering eller IT-investering så finns tillgänglighet hela tiden där och prioriteras gentemot alla andra saker som ska göras. Det är inte det enda regelverket eller det enda initiativet som vi har som bank. Svarade det på frågan? Jättebra. Santido. Jag skulle gärna vilja be er repetera frågan. Jag hör lite dåligt och så vill jag också... Du pratade mer om när det kommer in buggar och jag höll helt med dig där. Men om det kommer till ni ska bygga en helt ny produkt eller ni ska bygga ett kundflöde eller en funktion. Hur ser du till och hur ser teamet till att det följer era tillgänglighetskrav som ni har satt? Ja, bra fråga. Så när vi bygger till exempel en ny produkt eller ett nytt flöde eller en ny funktion. Men delvis så börjar ju liksom så här, vi har vissa krav som kommer. Vi jobbar också i SAFE förresten. Men när det väl kommer ner till designens bord att ta fram skisser, redan då har de tillgänglighet med i åtanke. Liksom. När jag skapar det här flödet, vi säger att det är en ansökningsflöde av något på hur ser det ut för någon som ser? Hur ser det ut för någon som inte ser? Hur ser det ut för någon som inte kan uppfatta färg? Och hur ser det ut för någon som inte hör? Och så vidare. Hur kan den nå med kontaktvägen? Så börja redan där från designen, liksom, som är bra på att lösa problem för att förstå den här resan. Sen när det börjar närma sig utvecklingsfasen, då har vi vissa typer av, det kallas typ annoteringsmallar så att säga, som kan märka upp också då direkt i våra designprogram. Hur ska tangentbordsnavigering fungera? Är det någon viss typ av komponent som behöver läsas upp lite annorlunda för att vi märker att nej, men det funkar inte så bra om vi bara låter koden göra det automatiskt. Så då kan man skruva på det, till exempel telefonnummer, så att det inte börjar läsa upp 1 283 000 exempelvis. Sådana saker. Och då följer det med till utvecklarna när de testar, för då har de allt material och all dokumentation de behöver för att säkerställa alla de här olika delarna. Och allt det designen som har tagit fram då får också testarna använda som verifieringsmaterial för att se att när i deras testprocess har utvecklarna gjort som designerna ville. Liksom. Så då följer det hela vägen. Liksom. Men du måste jobba lite mer med processer och upplärning snarare än att vara involverad i varje projekt. För jag antar att din tid inte räcker till att vara med i allt. Ja, men precis. I början liksom, så var det mycket mer att vara med i varje projekt och så vidare. Men nu, efter vi har ökat upp insatserna, så är alla teamen väldigt självgående och så vidare. Så jag kan vara med som stöd där det behövs och komma med hjälp och frågor och så vidare. Men de är väldigt självgående. De driver det själva och de vill det här själva. Så jag har alltid tillit till att de gör det de ska och vill göra. Liksom, för att vi ska få ett inkluderat flöde och system. Liksom. Ja. Tack. Ja. Tack. Jag tar ska vi se. Hej, hur ser ni på pensionstjänster som är nära relaterat till banktjänster? Finns även en del överlapp, men som formellt är en försäkring ur ett tillgänglighetsperspektiv. Någon som känner sig manad att svara? Lisa? Jag vet inte om jag är bäst att svara på det. Jag vet inte vad man menar med pensionstjänster. Alltså jag tänker så här. Försäkringar som säljs via en e-handel ingår ju som en del av e-handel och e-handelstjänster då. Men jag uppfattar inte att försäkringar i sig ingår. Men jag kan ha missuppfattat frågan lite grann.
Jag får inte utveckla det mer än så. Nej, jag förstår. Och det är nog det svaret jag kan ge. Om det är någon annan här som tänker att de kan ge ett svar så får de gärna fylla i. Annars är det en fråga till jurist här och banker som inte tillåter alla att skaffa bank-ID, exempelvis personer med visst assistansbehov, intellektuell funktionsnedsättning med flera, kan denna lagen potentiellt få till förändring på det? Var det mer en kommentar? BankID. Var det en fråga? Nej, det är en fråga om lagen kan ändras så att även de med assistansbehov kan så att säga använda sig av BankID för den som den är assistent för. Det är ju så det ser ut mycket i verkligheten att de som inte får BankID går ju då via assistenter. Yes. Jag vet inte om vi har någon här som kan svara på det. Jurist som man eftersökte där kanske. Ja. Ja. Det finns ju skrivningar att identifiering ska vara begriplig, robust och hanterbar och så vidare. Och frågan är, kan man tolka in då att det måste finnas legitimeringslösningar? Jag vet inte. Men... Jag vet att det finns många olika frågor i det här. Det är också Finansinspektionen som tittar på den här frågan från ett annat perspektiv, vilka som har rättighet till bankkonton och bank-ID-lösningar. Så att jag vågar inte lova kanske att det här är lösningen på just de frågorna. För det är vissa säkerhetsfrågor som jag har hört talas om i många sammanhang som bankerna då har utmaningar med när det gäller ID, när man har assistans. Så att för frågan var väl egentligen om det här nya lagen kommer att säga, lösa det här problemet. Och det är för tidigt att säga som jag ser det. En sista är då, Finansbolagens förening. Kan man anpassa sin tillgänglighet baserat på ens kundkrets i enlighet med undantagsreglerna? Så får repetera. Ja, kan man anpassa sin tillgänglighet baserat på ens kundkrets i enlighet med undantagsreglerna? Det finns ju en massa undantag kring det här också. Ska jag försöka? Ja, här kommer. Alltså, i allmänhet nej. Men om det finns någon produkt som är enbart ska användas av personer som av juridiska eller andra skäl inte kan vara personer som är synskadade. Låt säga att alltså nu är ju den här regleringen gäller för konsumenter, så att exemplet pilot är inte så bra. Men jag tror man kan inte vara pilot om man inte kan se. Så skulle det vara en tjänst som riktar sig bara till piloter, ja, då kanske det skulle vara så att säga oproportionerlig börda att ställa vissa tillgänglighetskrav på en sån produkt. För att det kanske kostar mycket investering och det är ändå ingen som kommer använda det. Nu är inte det ett bra exempel för det är en profession. Men anta att det finns något liknande inom konsumentled där det av sakens natur kan inte användas av synskadade eller någon annan grupp. Då kan det vara oskäligt betungande att så att säga lägga investeringar på den gruppen. Det är som den bankomaten som bara ska användas internt. Ja, lite krystat, men det kanske finns något exempel. Kanske kan lägga till att lagen är inte så subjektiv utan den är objektiv. Och man ska tillämpa ett undantag, låt oss säga undantaget för oproportionellt stor börda. Då ska man, som vi var inne på tidigare, göra en avvägning där man tittar på nettokostnaderna för efterlevnad och jämför det exempelvis med hänsyn tagen till antalet specifika produkter eller tjänster och hur ofta de används. Hur vi kommer att tolka det är lite att se. Det är en sån fråga som vi kanske utvecklar en vidare vägledning kring. Men hur ofta den används är just ett uttryck som kommer att spela roll här. Okej, ska vi låta någon, om det finns någon fråga här i publiken här? Jag gör så här så att ni ser mig också.
Jag tänker på att jag behöver se läppar eller att ni ska se mina läppar ifall det är någon som hör dåligt. Jag har faktiskt jag borde egentligen stå vid kameran också ifall det är någon som hör dåligt där borta. På distans. Min fråga sträcker sig inte riktigt till lagen. Det är lite mer utanför lagen. Bara för att jag är väldigt nyfiken och intresserad av det här. Så till exempel om vi har ett stort nätverk här, till exempel PER som är i Europakommissionen och så vidare. Jag brukar ofta tänka liksom så här, om vi vill på något sätt nå väldigt stor effekt för att få ett väldigt inkluderat samhälle. Liksom så tänker jag mycket på skolor som kandidat och universitet. Har någon här haft diskussion med dem om om det finns utbildningar tillgängliga? Jag vet att vissa yrkeshögskolor har det, men till exempel tänkte en designer på en kandidat på en universitet. Är det någon som tittar där på att liksom se till att folk lär sig tillgänglighet där borta? För det finns ju motsvarigheten, till exempel arkitekter måste lära sig om arbetsmiljölagar. Så vad händer då för designers som går designutbildningar, utvecklare som går utvecklingsbildningar och så vidare? Om vi sätter grunden där, då kan vi nog skapa morgondagens arbetare som genererar tillgängliga tjänster för alla. Så om det är någon som har någonting. Ja, nu har jag mick här också. Ja, det kanske finns fler som har svar, men jag har några olika svar. Dels så vet jag att det gjorts en del studier av hur ser läget ut vad gäller högre utbildning och i vilken utsträckning man tar upp tillgänglighet. Det var väl Susanna Laurin och Funka för 2 år sedan eller något sånt som gjorde en studie om det i Sverige. Dels har Accessible EU haft ett sån här event som fokuserar just på utbildning och tillgänglighet. Konferensen som vi planerar för september kommer troligen ha kompetensförsörjning inom tillgänglighet som tema. Och det i samarbete med en svensk högskola. Så då kommer det temat att komma upp. Så det finns lite. Men man kan ju observera att det inte är en självklarhet. Fortfarande, fastän det är europeisk lag med tillgänglighet, så är det inte en självklarhet att den som får en yrkesutbildning inom till exempel digital design lär sig tillgänglighet. Så det behövs nog ytterligare utveckling. Någon mer som vill komplettera? Är det någon som har... Ja, men Carmen. Jag skulle vilja lägga till bara att ju mer man jobbar med att uppfylla kraven, desto mer kommer vi att se innovationer på just olika former av tillämpningar. Och det är positivt. Det är därför vi har lagstiftning som driver oss framåt. Sen kommer standarderna också att driva oss framåt med mer detalj och inspiration. Och jag hoppas att vi även ser dessa utvecklingar som vi troligen kommer att se på forskningsnivå. Jag kan lägga till också att på PTS så jobbar vi med tillgänglighet på flera olika sätt och på flera olika avdelningar och enheter faktiskt. Och vi har föreläst om tillgänglighet både på Mittuniversitetet och på Linköpings universitet. Så det är ett strå till stacken som vi har dragit där. Och sen kommer vi snart utlysa, som tidigare hette PTS innovationstävling, PTS innovationsstöd, där sådana som har kreativa digitala lösningar kan söka stöd hos oss. Någon gång i slutet av maj kommer den komma. Så att, det är för att inspirera företag att ta fram kreativa lösningar och som förhoppningsvis inspirerar andra också. Ja, har vi några fler frågor? Jo, jag hade en fråga. Vi pratar mycket svenska och språkregler på svenska och hur det ska skrivas. Men jag tänker, finns det någonting i lagstiftningen som pratar om tillgänglighet på andra språk än det landet man befinner sig i? Engelska då till exempel. Har Henrik svar på det eller? Nej.
Nej. Alltså, PTS kommer att ställa krav på att information som ska finnas tillgänglig till konsumenter ska finnas på det språk som talas i det land vi lever i. Men andra marknadskontrollmyndigheter kommer att göra likadant, så alla EU-språk är så att säga täckta genom harmoniserad tillämpning av lagen och direktivet. Men inte att vi i Sverige måste tillgängliggöra engelska på B2 eller vad? Nej, utan språk är en av de punkter som kommer att regleras i föreskrifterna, kan jag säga. Men det här är bara en tjuvkik på det. Så jag kommer inte att säga mer än det grundläggande i svaret. Tack. Tack. Har vi ytterligare någon fråga? Där har vi en. Ja, det nämndes flera gånger om att det finns 3 standarder som redan finns och 3 standarder som kommer att finnas. Men vad heter de här standarderna och var kan vi hitta information om dem? Bra fråga. Ska vi se om jag kommer ihåg dem då. Men EN 301-549 finns. En standard som heter 2019-171-61. Den finns. Den, nu skrattar man lite. Vad är det? Bara nummer? Ja. Och den handlar ju om universell utformning och organisationsutveckling. Den här 171-61. EN 301-549 handlar om tillgänglig upphandling av IKT, va, Per? Ska man kunna... Nu har du ingen mick. Men du har ju en mick på. Ja. De här 2 finns. De som, ska vi se vilken tredje som finns, byggd miljöstandarden finns. Ska också uppdateras som jag uppfattar det. Och sen kommer det en standard om nödkommunikation, en standard om icke-digital information och en standard om... hjälp mig, nu är det någon jag har missat. Kolla på digin.nu /tillgänglighetsdirektivet. Ja, exakt. Det finns uppräknat där. Och länkar till var de finns, eller hur? Eller? Ja, det går inte att länka, det är de som inte finns. Men... Nej, inte de som inte finns. Det blir svårt. Men de som finns? Mm. Ja, bra. Ja, har vi någon sista fråga? Jo, men nu kommer jag på den. Bara för att jag sa att stödtjänster är den tredje som kommer. Standard om stödtjänster. Så specifikt vad som gäller för support och kundtjänst och så. Men som sagt var, digin.nu, där hittar man. Så gå dit. Är det dags att börja avrunda? Var det en lång eftermiddag? Eller är det någon som har en sista fråga? Verkar som. Ja, men då vill vi på PTS och Accessibility EU tacka alla talare för era värdefull kunskap och era presentationer. Det var jättevärdefullt att få både externa och interna talare. Och vi vill tacka alla deltagare, alla här fysiskt och alla online, för ert engagemang och intressanta frågor. Så vi hoppas nu att ni har fått lite mer kött på benen och är förberedda för juni 2025 förhoppningsvis. Och det kommer mer på PTS som ni förhoppningsvis kan ta del av längre fram. Så tusen tack för idag.